Välkommen Roberto. Tack så mycket. Du är trollare, eller illusionist heter det väl på ett bättre, ja, det med ett bättre ord. Just. Du har lovat att du ska visa några av dina konster för oss. Har jag det? Alltså. Varsågod. Vill du se något trolleri? Ja, gärna. Ja, det är klart du vill. Då ska vi börja med ett trick. Mm. Som egentligen är ett spel. Med den här bollen. Och bägaren. En äkta guldbägare. Ja, det hörs ju på klangen. Nåja, den visst är en bronsplaterad för att skydda guldet. Men ändå. Titta in. Hoppa in. Nothing. I med bollen. Spelet kan börja. Var är bollen under bägaren eller i fickan, Tore? Som jag var nu så var den alltså i fickan och inte under bägaren som Lennart trodde här. Okej. Okay. Man hinner inte svara ens väl. Men! Och blir det lite knäpp. Ja, då har vi bollen tillbaks igen. Nu till tricket som går ut på att bollen ska hoppa härifrån till hit. Pass på. En knäpp, en blåsning. Vad händer? I mina händer. Såg du vad som hände, Lennart? Nej. Var har du varit? Bollen är här. Nya insatser, nya pengar i spelet som ingen kan vinna. Förutom jag, naturligtvis. I med bollen. Rassel, rassel. Var är bollen nu, Tore? Den är väl i fickan. Är den i fickan? Ja, säkert. Du säger bägaren? Ja, den var alltså i fickan och inte alls under bägaren som någon kanske trodde här. Men som jag sa, den lilla, vad var det? Jo, knäppen. Och då har vi bollen tillbaks igen. Sista gången. Var är bollen? Under bägaren? Eller, ja visst, givetvis, den är under bägaren. Eller i fickan långsamt ner. Lennart? Ja, säkert i bägaren. Han säger att jag har två bollar. Ja visst, jag har en extra boll. Men den är ju grön. Och sen är den lite större. Men det är inte den största bollen. För här kommer den absolut största bollen. Oj, den är alldeles för stor för den här bägaren. Det här är ju i alla fall trolleri, va? Ja, det är det. Det här är skickligt. Det är konstigt. Ändå sitter vi ju så nära. Det är ju inget skickligt när han kan trolla. Nej, det är en illusion. Ja, ja, men du är ju fingerfärdig. Jo då, det sitter det märker han nog, tror jag. Var har du klockan någonstans? Klockan, ja, den är kvar. Vad är skillnaden mellan trolleri och illusion? Illusion, det är ju med lite större saker då. Försvinnande elefanter, det här är ju ingen elefant utan en boll. Okej, den kan man ju lätt få att försvinna genom att man visar den så här ena gången. Nästa gång så kanske den är borta. Nästa gång är den borta, bara för att försvinna så där. Jag såg inte fast jag sitter här. Nej, jag tittar ju som en galen. Ja, precis. Det är alltså en illusion. Det är trolleri. En illusion är ju större saker då. Mm. Typ med Las Vegas-showerna, Siegfried och Roy och så vidare som man visar i Rundas. Principen är densamma? Principen är densamma, ja. Men här måste jag använda mig av händerna. Gör man elefant i fickan, det är inte lätt. Det är inte så lätt, nej. Men det går. Ja, det går. Man kan trolla. Man är värmlänning, möjligtvis. Står med det, alltså. Ja, jag vet det.